till och tycker om att gå i skogen med sin tax Luna. Annette, vår älskade lärare Annette. Hon är snäll och omtänksam och smart och tycker om fotboll och innebandy. Anders, han är snäll och rolig och är bra på att spela gitarr och har bra humor. Anders, du skapade våra musikskallar. Therese, hon gillar fotboll och sin familj. Hon är snäll och rolig och omtänksam och har bra humor. Pidde är snäll och rolig och gillar sin hund Max och har mycket bra humor.